På söndag är det fjärde söndagen i advent och julen står för dörren. Fjärde advent firas i Svenska kyrkan som en dag då Herrens moder Maria lyfts fram. Och det känns ju naturligt att få göra det några dagar inför jul då vi tänker på Maria som väntar sitt barn. Just det här är ju inget främmande i Sigtuna. Vår kyrka, Mariakyrkan, helgades till Jungfru Marias ära då den invigdes 1247. Och de många avbildningarna från olika tider av Maria vittnar om en stor kärlek till henne. På ett särskilt sätt vill jag vara med och lyfta fram och uppmärksamma Jesu mor i samband med Jakob Stege på söndag kväll klockan 18 på Munken. Då kommer vi få lyssna till sångerskan Maria Kjellson som tillsammans med vår organist Mattias Kjellgren kommer att framföra Maria-musik, bland annat olika tolkningar av bönen Ave Maria. Och så kommer jag samtala med prästen Bertil Murray som skrivit en bok om Maria som innehåller dikter som på olika sätt lyfter fram Maria. I boken beskrivs inte minst hur många blommor fått sina namn från Maria. Och så utgör de ett tecken på hur Maria fanns med i det svenska medvetandet också då hennes betydelse blev lite svagare i kyrkan efter reformationen. Maria Kjellson kommer också att sjunga i högmässan klockan 11. Hon kommer att sjunga Missa Simplicitate av Jean Langlais som utgör en tolkning av de sånger och böner som finns med i mässan. Herre förbarma dig, ära åt Gud i höjden, trosbekännelsen, helig och oguds lam. Och utöver detta också någon Maria-sång. Jag ser fram emot att få höra god musik både i högmässan och på Jakob Stege. Dessutom ser jag fram emot att på söndag få fira morgonmässa, besöka äldreboendet Villa Silvertorget och hålla gudstjänst där. Samt att klockan 15 få hålla tal på torget och för fjärde året i rad få utlysa julfriden i Sigtuna. Den här helgen vill jag i tacksamhet tänka på Jesu mor Maria som fött Guds son till världen. Jag vill också tänka på att kyrkan och varje kristen har att försöka likna Maria genom att räcka Jesus till andra. Jag hoppas att du får en fin helg och så vill jag be om Guds välsignelse för dig. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.